Det här är nog den sjukaste kalendern jag har fått hemskickad i år. Det här är Eldorados julkalender Beauty. Och det här är en helt enorm adventskalender som jag har fått hemskickad. Här står det precis vad det är i. Som jag har fått hemskickad. Och först så förstod jag inte om den här är, vad ska man säga, om det är en kalender som du faktiskt kan köpa eller om det bara är som en reklamgrej. Men det går att köpa den här. Men jag vet inte så mycket mer än så. Jag fick inte mer någon information. Ikväll, klockan är ganska sent nu för att jag vill att ni ska få den här videon. Ikväll ska vi spela in sammanfattningen på adventskalendrarna. Så att den här och en till blir de sista kalendrarna i år, hörni. Är ni redo för det? Så här ser den ut. Och jag öppnar den bara, det spelar ingen roll. Det här är luckorna. Den är lite, paketet var lite mörbultat när den kom till mig. Oavsett, välkommen hit, jag heter Margareta. Idag ska vi öppna Eldorados adventskalender 2021. I lucka nummer ett så är det milda avsminkningsservetter. Jag använder personligen inte super mycket makeup wipes, men jag vet att det är många som gör. Och jag kommer definitivt använda dem typ så här på swatches och så. Så that's fun. Ändå jättekul kalender alltså. I lucka nummer två så har vi fått en handdesinfektion, 85% bakteriedödande. Det här är en väldigt bra storlek, den är inte aspluttig. Men 100 ml kan jag också resa med nu när vi ska utomlands snart. 100 ml, den är inte superpluttig men inte heller jättestor. I like that. Låt oss bara, inga krusiduller kvar. Det finns inga energi kvar till krusiduller, har ni. I lucka nummer tre, alltså den här är en så gullig kalender. Det är nog den största jag har öppnat i år, tror jag. Det här är Eldorados mjukgörande handkräm. Mm. Luktar jättegott, väldigt fräscht. Jag visste typ inte att Eldorado hade, vad ska man säga, hudvård och skönhet överhuvudtaget. Men en liten handkräm i lucka nummer tre. I lucka nummer fyra så har vi bomullspads. Jag använder inte så jättemycket bomullsrondeller, utan jag använder ju små handdukar och sånt oftast. Men det finns definitivt ett tillfälle, it's a time and a place for these. Men försök att inte slösa på dem, det funkar precis lika bra med en liten handduk eller en liten återanvändningsbar pad. But it's nice. Jag har tyvärr ingen information om vad den här kostar, ingenting sånt. Men jag kunde bara inte öppna den, så det blir liksom det sista spurten här nu, hörni. Så får ni vara taggade på sammanfattning sen. I lucka nummer 5 så har vi shampoo för torrt hår och så står det ny formula på. Åh, den luktar så gott. Gud vad gott. Jag har ingenting att säga, jag visste som sagt inte att Eldorado hade skönhetsprodukter, så jag har ingenting att säga om någonting. I lucka nummer 6 menar jag, så är det också balsam för torrt hår och jag antar att den också luktar lika gott. Men illustrationen på den här, jag vet inte om ni ser det. Här står det till exempel Eldorado Anti Snowflakes. Isvaksbad, vintercharter, istappar. På de här så står det snögubbe kit. Alltså den är så vackert illustrerad. Det här är, it's a 10 out of 10. Förutom kanske spoilergrejen då, att man ser precis vad som är i, men den är verkligen så fin. Vi har också tomteskägg borttagnings rakhyvlar, engångshyvlar. Jag rakar typ inte benen, jag rakar typ inte under armarna, jag rakar mig typ inte någonstans. Det är inte min grej, jo jag gör det ibland. Ibland får jag för mig att jag tänker att åh, kanske ska raka bort vinterpälsen. Eller i det här fallet då tomteskäggsborttagningen. Men det är ingenting som jag faktiskt gör speciellt ofta. Men med det sagt, engångshyvlar, I am not mad about it. Jag undrar vad det här kostar alltså. Julgodis tandborste har vi fått. Fyrpack tandborstar. Sjukt generös kalender. Jag undrar verkligen vad den här kostar. Det är ett 4 set engångstandborstar. Alltså sånt här ska man alltid ha hemma tills man får besök och de bara, I don't have a toothbrush. And I'm like, I'm gonna fix that. I lucka nummer 9 så är det handtvål i sommar. Åh, jag slängde iväg korken. Vad skulle en adventskalenderöppning vara om jag inte tappade något i de två sista? Oj, jag fick på näsan. Den här luktar så gott, den heter sommarblom. Den luktar så himla gott, jag får ställa den borta här försiktigt. Hoppas att jag inte river upp den innan det är dags. Choklad, Nobelmiddag, åh det var den minsta. Det är en chokladbar. Är gott. Snökanon, är det här torrschampo? Oh, raklödder, såklart. Det här är i alla fall ett raklödder. Ja. Alltså jag använder typ inte det, jag vet inte vad jag ska säga. Men jätte roligt alltså. Gud vad otippat, jag kan inte släppa otippat det är att just
Eldorado släpper en skönhetsadventskalender. Lucka nummer 12 har vi små näsdukar, alltid bra att ha. Vi är alla snuviga och jag som har mina allergier året runt, du vet. You can never have too many. You can never have too many. 13. Jag ser ingenting. Har jag öppnat 13 redan? Nej. Jag ser ingen 13. Jo, här uppe har vi lussebad. Mild kombodusch för kropp och hår. Åh, den luktar också jättegott. Snacka om att de har nilat. Den här luktar typ päron. Fräscht, jättefräscht. De här kommer jag ärligt talat absolut att ha kvar för typ såna här resegrejer och sånt. Alltså här har vi ju allting man behöver. I love this. Jag är fan inte puski-puski med innehållet i saker. Alltså duschtvål, sport. Eller alltså, jag är inte en... Åh, här kommer Fredrik och gilla. Jag är inte en märkesnörd när det kommer till saker. If it works, it works. Och jag är övertygad om att duschtvål, sport funkar. Här kommer Fredrik ärligt talat älska. We are basic bitches. Istappar, bomullspinnar har vi fått. Och om jag behövde det, jag har använt Fredriks jättedålig kvalitet. Nu ska vi se här. Den här var verkligen inzoomad. Eller inpolad. 300 stycken, jävlar. Jag går inte igenom så mycket sån här. För precis som sånt här har jag liksom först och främst försökt att hålla nere all typ av engångsmaterial. Men det här är alltså bomullspinnar. Den här kommer räcka mig för alltid. Jag älskar att det inte är med plastpinne. Det görs typ inte längre. Men Fredrik har några jättedåliga såna här som jag har använt för att pilla ögonskugga i, du vet, så här mascara under ögonen, och jag har inte haft några bra. So, I'ma keep that. 16, polkakräm, det tror jag är tandkräm. Fresh mint Eldorado. Älskar fresh mint. Älskar allting mint. Gud, sakerna är så himla stora i den här kalendern. That's how I like them. Sen har vi en till liten shampoo for normal hair. Åh, luktar också jättegott. Alltså verkligen jättegott. Jag vet inte vad jag ska svara på shampoo, men gott. 17, 18 är det. Då är det balsam här nu då. Yes, balsam för normalt hår. Åh, luktar också jättegott. Jag vet inte som sagt vad jag ska säga, men jag har slut på ord. Du vet, jag vet inte. Jag är så pratig person. Jag älskar att prata. Men jag är så trött på att prata efter de här kalendervideorna. Ni förstår inte. 19. I den så har vi handtvål i våräng. Åh, den luktar också jättegott. Väldigt, väldigt fräscha dofter. Det är ingen som känns så här jättetung eller superparfymig. Utan bara en breeze of doft. Den heter våräng. Älskar. Oj nej. Nu håller jag på att riva ut sommarblommen. Okej. 20, tomteskägg är det här, det är bomull eller? Ja, vad använder man en sån här lös bomull till? Sårvård är det enda som jag kan komma på. I am not sure, to be fair. 20 var det. Vi ska ha nummer 21. Den har vi här. Vad har vi här då? I lucka nummer 21 så har vi en duschtvål i, en uppfriskande duschtvål. Åh, luktar också jättegott, kan inte beskriva. Väldigt, väldigt fräsch doft, även den. Gets a good price from me. 22. Bomullsrondeller. Men det här är såna här stora bomullsrondeller. Om jag skulle köpa bomullsrondeller idag, vilket jag som sagt inte gör så ofta, då hade jag gärna haft den här storleken så att det räcker till hela ansiktet och så. I love that. Det här ser också ut som lite så här rejäla bomullsgrejer som inte blir luddriga. Nej, luddiga. Luddiga. Säger vi. 23. Näst sista luckan. Vad har vi där då? En återfuktande, uppfriskande hudlotion. Som också luktar som en jävla dröm. De här luktade likadana. De har samma färg på förpackningen också. Så det är säkert tänkt att det ska vara så. Jag tror aldrig att jag har öppnat en 24 luckors kalender under 10 minuter. But here we go. I lucka nummer 24 så har vi en nagellacksborttagningsmedel. Och det är ju samma. Varför doftade jag på den? Jag vet inte vad jag ska säga. Det här är en hella bra kalender. Om den här kostar under 400 kronor, då är det här en jävla stil. Då borde alla köpa den här. Det här är en jättetrevlig kalender. Och det är verkligen, nu har jag ju rivit sönder, men det är verkligen en så himla fin kalender. Jag tycker att de har gjort ett helt fantastiskt jobb. Och jätteotippat och roligt, vilket jag tycker är extra kul att det är så chockerande att den är med. Så bra jobbat Eldorado, och tusen tack för att ni skickade den till mig. Ha en jättebra dag allihopa. Glöm inte bort att titta på den allra sista adventskalendern för i år.
Så syns vi igen snart.